Det är återigen premiärdags. Röda mattan. Vi är här, vi är redo för premiär. Hoppas vi kommer in. Nu ska vi se. Nu ska vi kolla på den enda vägen. Och Manuel Contra. Där är han, regissören. Kolla, här hälsar hon. Producenten, filmskaparen, framtid. Legenden, tillsammans. Hur känns det? Det är bra. Lite overkligt. Vi gick hit med vår dubbelvagn med barnen i och bara, shit, vi ska kunna ha en premiär på vår jävla långfilm. Vi började utan barn, då har vi två. För barnen, det tar sin tid att göra film. Men det är väldigt fint. Men det är stort. Vi ska göra jorden hel, ja vi ska göra vattnet. Röda mattan för folk som har blivit igenkända. Vi andra, vi går den andra vanliga vägen. Här bakom gömmer sig huvudrollsbröderna. Kolla på dem. Så jävla coola. Marko Ivković. Ingen film utan chips och bubbel. Manovich Productions. Varför såg det lite ut som en runk där, men det är okej. Det är lite... This is the end. Film, det är så film. Film. Glass. Alltså grejen är så här, vi går ju inte och ser filmer som vi inte har sett. Så att man går ju inte bara in på vilken premiär som händer. Vi har sett den här filmen, så vi är trygga. Vi vet vad som väntar. Och det är svinbra. Sjuka folk. Det är väldigt bra stämning. Nu ska vi in i bio. Alla Michel tror att vi var inblandade i skit och att det var därför det hände. Man blir inte skjuten om man inte är inblandad i något. Var det inte så de sa? De skjuter oss en efter en. Det spelar ingen roll om vi är födda här. Vi ser inte ut som dem. Och det är vårt problem. Du kommer kunna spela igen. Jag lovar det. För den kvällen. Det hade inte spelat någon roll. Det hade bara varit tvärtom. Tack för att ni kom hit och tack för att ni applåderade på vår film. Jag har inte lång resa. Nu börjar jag gråta. Jag ammar, så jag har inte kommit. Ingenting av det hade någon som varit nöjd om det inte var för en enda man. Han är här i lokalen. Jag tycker att han kommer upp nu. Manuel Concha, en stor applåd. Okej, tack så mycket för att ni kom. Så faktiskt för en kille från området i Malmö att du står här på Rigoletto framför er. Det visar bara en sak för mig faktiskt att allt är möjligt. Man bara tror på det. Tack så jättemycket för att ni är här och delar den upplevelsen med mig och min bror och min familj som är. Tack så jättemycket.
en 10 av 10 möjliga. Varsågod, varsågod. Boom! Vi har precis sett Den enda vägen och den var så jävla bra. Andra gången vi ser den, fortfarande lika fantastiskt bra. Gå och se den när de premierade 7 april. Står den borta. Alla måste se den. Vi ses. It is awesome. Ses. Vi ska ta över. Vi ska ta över världen. Vi ska bli stora.